Alla vägar kan ta tillbaka sin supermarknadsby och nu är vi här i värld 7 som är i himlen. Och vad man än gör här, se till att inte förlora propellersvampen. Så nu bara skaka. Så, skaka. Och här är Derifens Toad om man har, ja, spelat även en gång och så vill han att man räddar honom. Men jag lyckas aldrig rädda Toad så vi skiter i han som vanligt. Upp. Så där kan man, här kan man nog bara ta med på själv svamp. Det är mycket enklare. Så var det bara den där tills pirajan har. Så kan vi... Ja, många pirajer här. Men de är lätta att undvika. Var är checkpoint? Så till att inte landa på Koopas. Eller syns att de landar på dig. Oh, den här, de här snurrar helt runt. Det här måste man se till att landa på rören. Så. Det här finns det fullt om pirajer. Wow! Yeah. Så om vi bara kan landa, måste landa säkert. Så. Och så. Det är säkert. Så enkel är den första banan. Så här har vi haft ett panelhus som nära tidigare, så låt oss gå hit. Så låt oss se om vi har tur idag. Så vi kan börja här med denna sida. Ja. Minisvamp. Med blomma. Pingvin. Oj, redan. Alltså, de får jag alltid. Även fast jag inte vill ha dem. Men vin är bättre. Tack för den. Isblomma med mig är bra. Till minisvamp. Inte en enda fucking Bowser här. Då kommer han säkert här. Nej, propellersvamp. Tack för den. Bowser, jag har säkert behöver varann nu. Precis, men jag... Helt otroligt. Och den var över sådär. Ja. Så bara att jag inte började på din sida, för då hade jag inte förlorat, vunnit någonting. Så bra. Låt oss nu gå vidare till denna jobb. Eller det är inte så mycket moln här. Men här har vi Chainsaws. Så se till att inte komma för nära dem. Om jag får följa svampen så blir allting enklare. Bara bara flyga över. Och så kommer bullet. Och så man kan ta skydd här nere. De här bubblorna är till för om man inte har någon propellersvamp. Jag tänker inte göra mig av med den. I alla fall inte försöka. Så Chainsaw får inte bitas nu. Wow! Vänta. Nej, det vågar jag inte göra nu. Inte på första gången. Woo!
Så här nere kan man landa. Här är vi säkra. Upp. Den når mig inte där uppe. Det är lugnt. Och här, den där går inte hela vägen dit som jag trodde först. Och då flög jag ner och dog. Så nu måste man försöka tajma det här på ett bra sätt. Och här finns en stjärna. Se om jag kan ta den. Och just det, den finns en... Man går ner i ett rum. Nu har jag missat det. Så skit i det. Boom. Så nu måste vi se. Så. Mycket enkelt. Så, och här kan man förlora på de här lösampen om man har otur. Så hoppas att det inte händer. För här har vi Fassis, och jag tror inte de har funnits i något tidigare morgonspel. Men det är bara... Man vet hur man kan flyga förbi de här. Så... Jag vågar inte ta den där stjärnan. Så, jag flyger förbi den. Så här. Måste man se för Fassi som kommer. Så, bara missa så här. Och det är en checkpoint där, jag kommer nog landa bak på den. Så det är lugnt. Så här måste man också tajma, så här, så man hamnar emellan dem. Så när de börjar gå ner, så skaka. Och här kan det bli svårt. Så jag kan landa här uppe. Hoppas jag kan landa på ett säkert sätt. Och bra, jag lyckades. Och nu kommer stora faser så här, så nu måste vi vara extra försiktiga. Så, upp. Jag kan bara hoppa så här. Oj, shit, här måste vi vara extra försiktiga. Så, och så vi kan hinna ner. Och så upp igen så här. Åh, det är läskigt. Så läskigt. Men vi kan göra det. Jag är inte rädd. Vi bara försöka landa på blocken. Och så här. Så, woho! Har vi klarat det? Det är enklare än man tror. Så låt oss nu gå till One-Up-huset. Hoppas jag har tur. Sådär, två One-Up. Eller tre finns till och med här. Hoppas jag kan få bra så här. Fyra! Så nu är det dags att gå in i tornet. Och detta är annorlunda från ett vanligt torn. Så här, vi börjar utanför tornet faktiskt där.
Och här behöver man inte ha propellersvampen, så vi byter bort den mot en isblomma. Och här är det bara dodge bullets. Det är rätt enkelt. Oj, det... Ja, misstag. Och här byter de till en äggblomma av någon anledning. Så det är bara att ta det lugnt här. Så. Nej, det finns ingenting där borta, så ingen mening att gå dit. Upp. Och nu kommer stora bullets. Ansai. Så det... Någon som hoppar på så här. Så vi skiter i den där kronan. För nu. Här uppe finns en riktigt väljande enemy som inte ens jag hittade första gången. Så kommer den hit och tar den här. Här måste man vara försiktig så här. Så. Oh! Shit! Så tänkte jag kunde klara det. Shit, detta är läskigt. Det är på bomber överallt. Men det är inte som ni tror här. Det är det, frys och kasta. Det var ju bra gjort. Gud, tre på bomber. Detta är farligt. Men här. Under de här två kanonerna. Så finns det en secret exit. Så det var... Oj, oj, oj. Man kan hoppa över så här. Och oj! Se, man behöver den spajta Ludvig ens en gång. Yes, det fick du, lillkillen. Se, två stjärnhus. Jag skiter i dig, Toad. Så här har vi en av de bästa levelarna i hela spelet. Så, det bara hoppa upp på den så man åker uppåt. Oh! Så det är lugnt. Och de är små åker upp. Och de stora åker ner. Ja, det händer om man hoppar på dem i ordning. Nej, vänta, jag vågar inte ta den där. Det är inte så... Så här. Jag kan hoppa till den där. Så här. Jag vet i molnet. Hur var det på de stora? Så. Hoppas jag kan ta den. Nej! Ja, men den level som den var planerad var med i Super Mario Bros 3, men den blev kom aldrig med i spelet. Det var liksom fanns screenshot på baksidan om att den level som typ såg ut så här. Men den finns inte i spelet. Så nu måste man tajma så här. Nu
hitta vägghållet som är längst ut här. För det ser man mark. Ta mig upp. Jag missade den där, men skit i den. Så du hoppar så här. Yes! Så slutar en av mina favoriter. Så då ska vi gå till det hemliga stjärnhuset. Tack för stjärnan, Toad. Visar det bästa med hela världen. Så det finns två ingångar till slottet här. Och ingången jag går in i nu är bakvägen. Se! Oj! Ja, men man kan hoppa över hela tornet och gå direkt till bossen. Hur bra är inte det? Så låt oss se vad Kamek trollade denna gången. Så. Nu åker vi uppåt här. Nu får vi se, det är lite overhand av var han landar, men troligtvis kommer han landa över mig här. Han landar där. Så här. Hoppar man upp hit. Och fighta blommor på ägglorna här, det är nog lite svårt. Landar han på mig nu? Ja, nu landar han där. Åh! Trodde jag skulle missa. Nu landar han säkert på mig. Yes! Yes! Nu har vi nått slutet. Så. Allt för denna video, så vi ses i nästa video och det kommer att vara värd 4. Hej då!